Oss. Welcome. Cross sweep, bomber sweep, a little bit over toe. It lasts a stay, it will be good to let playing goal from the spin goal. So, det vi gjorde sist, det var grepp på båda sidorna av dräkten. Fyra fingrar in, precis som vanligt. Och bra med tryck, okej. Nu när jag drar honom mot mig så sätter jag in mina knä och sätter fötterna på hans höfter. Så jag drar honom mot mig samtidigt som jag öppnar upp och sätter mina fötter på höfterna. Här har jag nu möjlighet för att justera mig till den sidan jag känner mig mest bekväm på och använda min ben. I mitt fall, vänstra sidan, så jag kommer justera ut mig, gå över med benet, sätta in foten i armhålan och trycka min fot mot hans ben. Och nu vänder mig tillbaka med fullt drag stängt och skenbenet pekandes neråt. Okej? Här är från foten, motsatt sida, direkt på höften, jag har anslutning och kontakt. Flyttar han lite mot mig. Får tag i byxan. Låter honom komma upp på min kropp, det vill säga jag roterar ner båda mina axlar så att han är uppe på mig. Nu använder jag min arm och mitt knä för att flytta den till andra sidan. Kom upp. Ner och ner. Okej? En gång till. Dubbel stridskontroll. Öppna upp. Bom. Gå in. Justera till vilken sida ni vill. Stoppa in lassen över. Foten i armhålan. Vrid ner knät så att det pekar på andra sidan. Stäng armbågen och ha fullt drag mot det. Motsatt sida. Höft. Foten in till höften. Knät. Ta tag i byxan. Här nere. Här, om ni kommer så här djupt in, det funkar det också. Men här är jag föredrag just nu. Ta tag i den. När han kommer nu mot mig och vill passera och ta tag i min nacke, boom! Han är uppe på min kropp. Lyft med knät, armen. Sitt upp. Ni och mig. Han är med. Yes. Och ni två, ni vet vilka två spel det är, så kommer jag till er direkt. Och så kör jag detaljerna här. Okej? Okay? Yes. Två och två, rest of you. Försök att hitta lite. Tip of the day for people to stay in jiu-jitsu and to keep practicing jiu-jitsu, I think, is to find the joy in your partners, in your training facility, and also for your coach. And don't be afraid to ask, don't be afraid to embarrass yourself, because everybody in jiu-jitsu will always tap to learn. So stay on the mats. Stay humble and stay true to the journey, and everybody will end up a black belt. A black belt is just a white belt who never gave up. Oss.